Jag heter Gustav Helenius och jag är transplantationskirurg. Jag jobbar med på Sahlgrenska universitetssjukhuset och även Tarmsviktscentrum på Sahlgrenska, som är en relativt ny centrumbildning. Och jag har hållit på med som kirurg med organtransplantation sedan 95-96. Och sen var jag iväg under 1,5 år i USA och för min tidigare arbetsgivare räkning för att lära mig tarmtransplantation eller visceral transplantation som vi kallar det för idag. Och så rekryterades jag till Sahlgrenska hösten 2000. Sen dess så har jag ansvarat för de här transplantationerna. Så att det är det jag ägnar mig till. Så jag transplanterar lever och njurar och jag jobbar både med barn och vuxna patienter. Stort tack Gustav för att du ställer upp och pratar med oss på Mord om just det här visceral transplantation som är tarmtransplantation och flerorganstransplantationer. Och just den här typen av transplantationer är ju en liten del av alla transplantationer som genomförs, men det är ju livsavgörande för de patienter som genomgår den här typen av transplantation. Och Sahlgrenska, ni är det enda transplantationscentrumet som genomför den här typen av transplantationer i Sverige. Hur kommer det sig? Tack för att jag får berätta om de här transplantationerna. Ni är ett viktigt forum för oss. Jag vet att ni har mycket, mycket patienter som är engagerade i den här frågan förstås. Vi har en överenskommelse i och med att precis som du var inne på så är det här ovanliga transplantationer. Och då hade man en inofficiell nationell överenskommelse. I samband med att man började göra de här transplantationerna så insåg man att ur en patientsäkerhetssynpunkt så var det viktigt att centralisera det här till en enhet. Så att det fanns då en överenskommelse mellan Stockholm och Uppsala som fungerade på den tiden när man har gjort några enstaka levertransplantationer. Så bestämde man sig för att de här transplantationerna skulle göras på Sahlgrenska. Och sen i ett senare skede så har man även då på nordisk nivå så har även norrmännen bestämt att de vill att vi ska transplantera deras patienter och det har vi gjort nu i 15 år ungefär. Så patienterna från Norge som genomgår den här transplantationen kommer alltså till er på Sahlgrenska? Ja, så är det och även en del danska barn. Har bedömts här. Vi har inte transplanterat någon dansk patient ännu. Så vi har ju redan nu en ganska väl upparbetat samarbete med våra norska kollegor när det gäller de här patienterna. Så de kommer hit, bedöms av ett multidisciplinärt team inom ramen för det här tarmsviktscentrum som finns här på Sahlgrenska. Så kommer vi med, så gör vi en bedömning om patienten bör transplanteras eller inte. Och är det så att patienten inte bör transplanteras så kan vi erbjuda någon sorts second opinion eller kunskapsunderlag för de här patienterna. De kan ha väldigt många olika diagnoser och underliggande sjukdomar. Nu blir jag lite nyfiken här. De norska patienter som kommer till er, varifrån kommer deras organdonatorer? Vi har ju ett väldigt fint nordiskt samarbete när det gäller organdonation både på njur- och leversidan och även thoraxorgan. Men just de här patienterna som ska genomgå en sån här transplantation så har vi det är få donatorer att tillgå. Och då har vi transplanterat svenska patienter med norska organ och norska patienter med några enstaka svenska organ. Så att det har varit väldigt hög dödlighet på väntelistan för de här patienterna. De är så pass sjuka.
när de har listats. Så att det här är ett väldigt bra sätt att få en större donatorspool helt enkelt. Det är ju ganska ovanligt den här typen av transplantationer. Hur många transplantationer genomför ni årligen ungefär av den här typen? Ja, nej, men vi gör någonstans mellan 1-3 sådana här transplantationer per år. Så totalt sett så har vi väl gjort närmare 40 stycken i det här laget. Och hur ser det ut på väntelistan? Vet du ungefär hur det ser ut på väntelistan just nu kring? Ja. Oh ja, vi har 3 patienter som väntar på att bli transplanterade. Den senaste transplantationen som vi gjorde, den gjordes nu i november. Men vi har 3 patienter som är aktiva på väntelistan nu. Mm. Hur ser det ut kring kriterierna för att komma upp på väntelistan för att få en tarmtransplantation? Mm. Ja, det här är ju, det finns ju förstås riktlinjer, internationella riktlinjer för detta som vi följer, alltså indikationer för att genomgå en sån här transplantation. Och man skulle egentligen kunna sammanfatta det med att det är en riskabel transplantation. Det är stor kirurgi på patienter som ofta är väldigt sjuka i sin grundsjukdom och därmed har många olika riskfaktorer. Så att det finns risker med transplantationen och därmed så anser man att de patienter vi ska transplantera, det gör vi när de har livshotande komplikationer av parenteral nutrition, alltså av näringsdropp och så vidare. Det är den största gruppen patienter har så kallad tarmsvikt, där de inte kan tillgodogöra sig vätska och näring den normala vägen, utan de behöver dropp för att överleva. Och det kan fungera väldigt bra under många, många år, men det finns en liten grupp patienter som utvecklar svåra komplikationer som är direkt livshotande. Och det är den lilla grupp patienter som vi genomför de här transplantationerna på. Sen finns det ju andra tillstånd också där den enda möjligheten att transplantera eller att kunna rädda livet på patienten är att göra en sån här transplantation. Vad brukar vara bakgrunden till att man får tarmsvikt? Det finns, man skulle kunna säga att det är 2 stora grupper egentligen. Den största gruppen, det är patienter som har så kallat korttarmsyndrom, korta tarmens syndrom. Det är patienter som av olika skäl, det kan vara missbildningar, det kan vara trauma, det kan vara kärlkatastrofer i buken som gör att man är tvungen att operera bort stora delar av mag-tarmkanalen, alltså framförallt tunntarmen. Och den tunntarm som finns kvar är oftast inte tillräcklig då för att patienten ska kunna överleva utan de här näringsdroppen. Det är den största gruppen. Sen finns det en annan grupp med tarmsjukdomar där tarmens egna nervsystem inte fungerar som det ska. Så att tarmen kan inte mata innehållet vidare utan den blir stillastående och sen blir muskellagret på de här tarmarna, eller både magsäck och tunntarm och även tjocktarmen, den blir så, muskellagret blir så förtvinat så tarmarna blir dilaterade, alltså vidgade, och det tillstånd som kan vara direkt livshotande, för det kan läcka ut bakterier ur tarmen och de får svåra infektionsepisoder. Så att det är de 2 stora grupperna, så det är korta tarmens syndrom och sen de här nervsystemssjukdomarna i mag-tarmkanalen. Om man behöver liksom fler organ, så flerorganstransplantation, hur många organ innebär det när man säger att det är en flerorganstransplantation? Mm, mm. Ja, det där är lite svårt egentligen, men det är klart, man kan ju räkna organ. Men jag tror att det viktigaste, snarare än att räkna organ, så tror jag det är viktigare att förstå konceptet att vad vi gör det är att vi försöker att skräddarsy transplantationen efter patientens behov.
Och det kan ju vara att du har en patient som har korta tarmens syndrom, det vill säga väldigt lite tunn tarm kvar, men har en välfungerande lever och en välfungerande magsäck och bukspottkörtel och så vidare. Då ska vi ju inte göra en jättetransplantation på den patienten, utan då behöver den patienten egentligen bara tunntarmen. Och då kan vi tillgodogöra det genom att transplantera en isolerad tunntarm. Men sen finns det ju då en grupp patienter som har kanske tarmsvikt, och en av de mest fruktade komplikationerna av parenteralnutrition av näringsdroppen, det är leverpåverkan. Där det kan bli så pass allvarligt så patienten får skrumplever av de här näringsdroppen efter många års bruk. Och i sånt fall så behöver man ju byta både tunntarmen och kanske levern om patienten redan har skrumplever. Sen finns det patienter som har till exempel tumörer i bukspottkörteln som sitter på ett sånt tokigt sätt så att man kan inte operera bort tumören på det vanliga sättet, utan man måste, enda sättet att kunna komma åt det här och få bra marginaler, det är att ta ut alla organ. Och då blir det ju och då följer de här andra organen med, och det är mer av tekniska skäl i till exempel i ett sånt fall med en tumör där kärlförsörjningen för de här organen gör att andra organ som man kanske inte skulle behöva byta ut i det läget följer med, därför att de delar samma blodförsörjning. Så men huvudprincipen är den att man skräddarsyr behandlingen efter patientens behov, beroende på vilka organ som sviktar eller som fungerar dåligt. En donator kan ju rädda ungefär upp till 8 liv, men tyvärr är det ganska vanligt att man inte kan transplantera eller donera, så att säga, alla organen från en donator. Hur ser det ut när det kommer till fler organsdonatorer? Hur många av den här typen av donatorer har ni per år ungefär? Mm. Tyvärr har vi på tok för få. Det är få patienter på väntelistan. Väntetiderna blir tyvärr väldigt, väldigt långa. Sen är det ju så att vi måste också vara väldigt noga. Det är man ju alltid förstås när man ska transplantera ett organ. Men i de här fallen så måste vi vara extra noggranna med vad det är för donator. Och då faller det bort en hel del. Vi har speciella kriterier då för just de här donatorerna. Och vi måste vara väldigt selektiva och försiktiga. Och det handlar ju mycket om att för att det här ska bli en framgångsrik verksamhet och transplantation, så börjar det med att man egentligen försöker att minimera riskerna och inte ta ut svängarna och kanske ta en organ ifrån någon som är lite för gammal eller så, utan vi har ganska strikta kriterier som vi följer. Och det gör ju att då blir det färre donatorer också. Om det är en patient som till exempel behöver tarm och något annat organ, behöver de här organen komma från samma donator, eller hur kan man till exempelvis transplantera det organ som är mest akut och sen vänta och transplantera nästa organ, eller hur funkar det? Ja, men det är en jättebra fråga. Vi det är ju så att av olika skäl, dels av tekniska skäl, så är det ju lämpligt att man tar organen ifrån samma donator. Finns det också andra anledningar till detta. Det också har ju att göra med immunologin att göra. Det vill säga att har du en donator och så transplanterar du vissa organ, så finns det alltid risk för avstötning. Och sen då kanske du har klarat av den transplantationen, sen ska du transplantera ytterligare något organ från en annan donator, ja, då är det ju ett annat scenario. Och då kanske man måste höja immunsuppressionen och så vidare. Men i vissa fall så har vi varit tvungna att göra så. Alltså vi har behövt göra en sån här flerorganstransplantation, det som vi kallar för en multivisceral transplantation, där vi byter ut i stort sett hela mag-tarmkanalen inklusive levern.
Men sen utvecklar patienten en njursvikt i ett senare skede, och då har vi behövt transplantera även njuren då, och ifrån en annan donator. Så att det händer ibland, och vi får ju anpassa oss efter situationen. Det är väldigt svårt att förutsäga exakt vad som kommer att hända, men som princip så använder vi alltid samtliga organ från samma donator. Hur vanligt är det att donatorer liksom kan donera magsäck och tarmar som avlidna donatorer? Ja, som sagt, det är ju det beror på lite grann vilken patient som står och väntar. Va? Därför att är det en vuxen patient, så det har att göra med många olika faktorer. Det har att göra med kroppsstorlek. Det har att göra med hur stor är patientens bukhåla. Om vi går backa lite grann och pratar om de här patienterna som jag nämnde inledningsvis, de som har korta tarmens syndrom, så är ju stor del av deras tunntarm bortopererad, och det gör att patientens bukhåla krymper. Den gror igen, och det gör att vi har mycket mindre utrymme där, och det innebär att då behöver vi små donatorer för att få plats med, alltså vi behöver mindre organ för att kunna, de ska få plats i patientens bukhåla. Så de här faktorerna gör att det faller bort ganska många donatorer tyvärr. Du kan ju ha en väldigt bra donator generellt, men den kanske inte, det organen kanske är för stora för just den patient som du har på väntelistan. Så då kom vi in lite grann på så här matchningskriterier. Det här är då viktigt att tarmar eller de organ som ska doneras och sen transplanteras matchar med mottagarens kropp och kroppsstorlek helt enkelt. Det är riktigt. Mm. En vuxen kan inte få det här, ha en barndonator i det här sammanhanget och tvärtom helt enkelt. Ja, det går faktiskt. Men det har att göra lite grann. Vi har ju den principen. Vi tycker alltid att de pediatriska, så vill säga barnorgan, ska ju alltid gå till barn på något sätt. Men sen finns det ju små barn, och det finns ju alltså barn som är större i kroppsvolym och organstorlek. Och de skulle man ju kunna matcha till en mindre vuxen till exempel. Så att det finns inte liksom en så här tydlig algoritm som man kan följa. Utan när vi har en riktigt bra donator där vi har de här selektionskriterierna är uppfyllda, så tittar vi på vår leverväntelista. Vi tittar på vår visceral lista också, och så har vi en diskussion, och så ser vi vilken patient är sjukast. Det har med logistik att göra, det är många faktorer som spelar in. Sen tittar vi ju på blodgrupp förstås, det är en sån här viktig checkpoint. Men vi gör ingen sån här HLA-matchning när det gäller tarm och multivisceral. När det gäller isolerad tunntarm så är det något som vi kommer att införa nu, för vi har haft väldigt mycket avstötningar på de patienter som bara har fått tunntarm. De har det har visat sig, och det är inte bara vår erfarenhet, utan det runt om i världen så har man sett registerstudier och erfarenhet från enskilda större centra att de patienter som får med en lever i transplantatet, den levern verkar skydda de andra organen ifrån avstötning. Och det är något som vi har med i beräkningarna också. Vad har varit att man inte behöver göra den här HLA-matchningen på samma sätt? Just därför att de flesta patienter som vi har transplanterat har, och dessutom så är det här ny kunskap som har gjort att vi kommer att matcha på ett helt annat sätt. Sen tittar vi också på andra sorters antikroppar både för, under och efter transplantationen. Det här är ju ett fält som är väldigt föränderligt, och det kommer ju ny kunskap, och det den här
Att fältet är så pass dynamiskt som det har varit har gjort att resultaten har ju förbättrats enormt mycket. De här transplantationerna började man göra för nästan 50 år sedan. Men då var resultaten extremt dåliga med många patienter som dog eller fick, där man fick operera bort transplantatet på grund av rejektion, avstötning. Men i takt med att man har fått mer effektiva immunhämmande läkemedel, kirurgin har utvecklats, vi har större erfarenhet, vi vet vilka patienter vi är bra kandidater för såna här transplantationer, vi har möjlighet att förebygga såna här allvarliga infektioner som kan uppstå, alltså allt det här tillsammans. Och sen ett lagarbete där man har både kirurger tillsammans med medicinare, alltså mag-tarmspecialister, leverspecialister, specialister på nutrition och så vidare. När det här lagarbetet gör att man kan, resultaten har blivit väldigt, väldigt mycket bättre. Och det är även något som vi har sett här hos oss på Sahlgrenska under de här 20 åren. Organ är ju väldigt känsliga att vistas utanför kroppen, och hur ser det ut för tarmar? Är de också lika känsliga för att vara utanför kroppen? Ja, allra högsta grad. Det kan man se väldigt tydligt. Det finns mycket forskning gjort på detta och precis, tarmen precis som alla andra organ är känsliga för den här kalla i kemitiden, som det kallas, förvaringstiden. Så att där handlar det väldigt mycket om logistik och hur vi planerar operationerna. Det gäller att få in organen så fort som möjligt, helt enkelt. Men det är alltid så att det är planerat. Vi vet när vi har en organdonator där det är lämpligt, och vi kan styra operationstider och så vidare, så att det blir liksom aldrig något blåljusläge och sånt där, utan det går enligt den plan som vi har lagt upp långt innan transplantationen, och ganska odramatiskt på så sätt. När du och jag talade vid lite grann innan så berättade du att den här typen av så här viscerala transplantationer ökar. Vad tror du att det beror på? Ja, alltså det beror på vad man tittar på. De både ökar och minskar. Om man ser på internationellt så finns det ett världsregister. Och på det världsregistret finns det väl kanske ett par, drygt 2000 patienter med i det registret. Och där ser man väldigt tydligt hur andelen transplantationer har minskat. Och den exakta orsaken tror man är den att just att man har börjat arbeta på ett annat sätt med kring de här mycket svårt sjuka patienterna. Det vill säga att man har multidisciplinära tarmsviktsteam som tar hand om patienten och kan med den här specialkunskapen och även nya läkemedel, så kan man förhindra många av de här, eller en del av de här livshotande komplikationerna som leder till en transplantation. Och så att under den senaste 10-årsperioden så har man sett att internationellt sett så har andelen transplantationer minskat. Och även andelen transplantationscentra som gör de här komplexa transplantationerna har också minskat. Men i Sverige, som det ser ut just nu, så har vi aldrig haft så många remisser för att utvärdera detta. Och det tror jag hänger väldigt mycket ihop med att det har tagit lång tid för kollegorna ute i landet att förstå att de här transplantationerna, resultaten, det är ingen experimentell verksamhet. Och du vet, det innan det når ut, trots att vi föreläser och vi publicerar oss, så tar det tag innan det når ut hela vägen. En starkt bidragande orsak också har varit det här tarmsviktscentrum som jag nämner, som lanserades för snart 3 år sedan här på Sahlgrenska. Det har liksom öppnat ögonen lite grann för den här mycket svåra patientgruppen. Och det har gjort att vi får fler remisser för ställningstagande till transplantation. Och det har på något sätt
det kan vara en slump, men ändå, nu har vi ändå tre patienter på väntelistan. Det har vi aldrig haft förut. Vi har alltid haft en eller två möjligen. Men nu har vi tre och vi har ytterligare ett par patienter till som kommer att komma upp på väntelistan. Så att det händer någonting. Det är kanske bara är tillfälligt, men så är det. I den här typen av viscerala transplantationer byter man ju i många fall ut större delen av alla bukorgan. Och vad skulle du säga är förutsättningen för att få ett så lyckat resultat som möjligt? Ja, det är en lång kedja. Det är en lång kedja. Vi började till exempel där du nämnde det här med när vi diskuterade donatorskriterierna. Redan där började, eller det börjar faktiskt redan innan. Det börjar med vilka patienter ska vi transplantera? När ska de listas? Man får inte vänta för länge för då blir de för sjuka. Med tanke på att vi inte vet hur lång tid det tar innan vi får organ. Man vill inte heller transplantera dem för tidigt. Därför att det är ju som sagt en riskabel transplantation. Och de måste ju ta de här immunhämmande läkemedlen. Så att tajmingen för listning, selektion, alltså vilka donatorer vi har tillgång till. Sen har vi ju förstås kirurgteamet som gör de här transplantationerna. Även fast den insatsen, vi brukar alltid säga det att visst, kirurgin är ju väldigt viktig för utan det så blir det ju ingen transplantation. Men om man ser till den tidsrymden som kirurgin inträffar, även om det är operationer som ibland kan ta över 20 timmar, så kommer de stora utmaningarna kommer efteråt med intensivvård och alla tänkbara komplikationer. Så att det är en lång, lång kedja som måste finnas på plats för att man ska kunna få bra resultat. Och det har ju tagit många, många år att bygga upp detta och den här erfarenheten. I förhållande till exempelvis andra transplantationer, hur komplexa skulle du säga att den här typen av transplantationsoperationer är? Ja, det finns ju många olika sorters komplexitet. Jag skulle vilja säga att rent kirurgiskt så är ju förstås när vi gör de här stora flerorganstransplantationerna så är det finns nog ingen annan transplantation som är mer komplex i och med att det är många stora utmaningar. Det är flera, vi har flera team som jobbar tillsammans kirurgiskt som några hämtar och vi har delat upp operationerna i och med att de är så pass långa så är det de här olika små teamen gör olika saker, olika moment i transplantationen för att liksom ja, för att vi alla ska orka med det. Så att rent kirurgtekniskt och logistikmässigt så tror jag att det här är bland de mest komplexa. Sen är det ju många andra saker som inträffar. Det är ju inte bara organen som transplanteras. Man tror liksom, eller man tänker lätt så att man transplanterar en lever, en magsäck och tarm. Tunntarm och tjocktarm och så. Men vi gör ju mycket mer än så egentligen därför att med tarmen så följer ju en stor del utav donatorns immunförsvar med. Den följer ju med alla lymfkörtlar, alla de här immunkompetenta cellerna, alltså vita blodkroppar som donatorn har. Vi transplanterar ju dem också. Och det i sig kan vara en stor utmaning därför att de här immunförsvaret hos donatorn kan ställa till det för mottagaren. Dessutom så är det ett organ som är ett hjärta eller en njure eller en lever som transplanteras. Det finns väldigt lite bakterier. Det kan finnas förstås, men jämför det här med ett organ som är flera meter långt och där varje milliliter av tarminnehåll innehåller hundratusentals bakterier, svamp och så vidare till en patient som är där man har sänkt immunförsvaret så förstår man ju att det blir risker med det. Så att på så sätt så är det väldigt komplext skulle jag vilja säga.
Det är många, många olika sorters utmaningar. Inte bara kirurgin, utan det är ju immunologin och det är infektionsbiten och så vidare. Hur lång tid tar en sån här operation ungefär? Ja, om vi, det kan variera väldigt mycket beroende på vad det är för mottagare. En del patienter har ju opererats 20-30 gånger innan vi ska transplantera dem. Och då tar det ju väldigt lång tid att liksom fria fram, alltså få bort de gamla sjuka organen och fria fram de blodkärl som vi behöver och säkra att de delar som vi behöver för att koppla ihop de här olika segmenten av mag-tarmkanalen med de som finns kvar hos mottagaren. Det kan ta många, många timmar. Så att ja, det varierar oerhört mycket, men det är sällan, vi kommer aldrig ner under 10-15 timmar. Sen får man ju lägga till donatorsoperationen också. Ja, 10-15 timmar, det är en lång operation. Mm. Hur ser det ut med komplikationer för recipienten i de här typen av transplantationer? Mm. Ja, det är ju, komplikationer är en del av det. Vi räknar med komplikationer efter de här transplantationerna därför att de är så komplexa. Och det är ju något som vi väger in i den här risknyttanalysen som man gör när man listar en patient för en sån här transplantation. Så måste man ju ha med komplikationer. Den vanligaste komplikationen är ju infektionsepisoder. Och även avstötningsepisoder är vanligt. Mer än 50% får någon sorts avstötning någon gång efter transplantationen. Och de kan vi oftast behandla då på olika sätt. Med läkemedel så kan man ju behandla bort avstötningen. Infektionsepisoderna är ju, ja, ska vi säga 80% får väl någon sorts infektion någonstans. Det kan vara ifrån en väldigt enkel, relativt ofarlig infektion till andra infektioner som är direkt livshotande. Så det är väldigt stort spektra där. Och sen finns det förstås även kirurgtekniska komplikationer. De flesta patienter måste man operera inte bara en gång utan flera gånger av olika skäl. Så att komplexiteten är stor och då ökar ju risken för komplikationer. Om vi då tittar på egentligen resultaten efter att man har genomgått den här typen av transplantation, hur ser de ut både kortsiktigt och långsiktigt? Mm. Det enklaste är väl egentligen att tala i termer om patientöverlevnad. Våra resultat som vi har publicerat och som är liksom våra officiella siffror visar ju att utav de patienter vi transplanterar så har ju man en minst 80% sannolikhet att leva ett år efter transplantationen. Och när vi tittar på 5 respektive 10 år så ligger man på omkring 70-60%. Och det är väldigt bra resultat. De skiljer sig inte mycket från resultaten efter en vanlig levertransplantation. Och de här resultaten, trots att vi ändå internationellt sett är ett relativt litet center, så har vi resultat som faktiskt är klart i jämförelse med många av de stora centra i både USA och Europa. Så att det är om man talar om patientöverlevnad. Sen måste man ju titta på hur många är det som blir av med sina näringsdropp till exempel. Och där är det väl ungefär någonstans mellan 70-80% av våra patienter blir helt fria från de här näringsdroppen. Vi har inte gjort någon formell livskvalitetsuppföljning. Vi jobbar med det. Anledningen att det är väldigt svårt att göra det är därför att det är ett väldigt varierande patientmaterial. Det är barn och det är vuxna. Det är ett litet patientmaterial. Det handlar om 40 patienter. Det är, vad ska man säga, det blir väldigt heterogent. Och då blir de här resultaten svåra att tolka. Men vi som jobbar med det, vi som träffar patienterna långt innan de listas och följer dem och ser vilken
klart man är alltid färgad, men vi har ju sett så många patienter som vi verkligen har hjälpt. Så vi tycker att det är tillräckligt för oss som är i branschen att känna att vi kan rädda patienter och att vi räddar dem till ett liv med god kvalitet. Alltså vi ser möjligheter att fortsätta att jobba, kanske bilda familj, resa. Sånt som gör livet rikt. Ja, en god livskvalitet är ju väldigt viktigt, och det låter ju som att du beskriver att man kan se en ökad livskvalitet för de patienter som genomgår den här typen av transplantation. Ja. Hur ser det ut? Jag är lite nyfiken, liksom, fungerar tarmarna direkt, eller fungerar de alltid när man gör den här typen av transplantationer, eller behöver man ha stomipåse något liknande? Ja, precis. Nej, men tarmen fungerar ju, den är ju lite tagen efter en sån här transplantation, och det kan ta flera månader innan den jobbar upp sig och börjar fungera normalt, både när det gäller förmågan att ta upp vätska och näring, men även förmågan att röra på sig på ett koordinerat sätt, för vi delar ju alla nerver när vi tar ut organen och transplanterar dem. Så det är en process som kan vara långdragen. Förlåt, nu var det frågan mer, jag kommer inte ihåg. Ja, men stomipåse om man behöver ha, ja, det. Ja, stomin. Jo, det är alla patienter får en stomi, och den kan vara permanent, eller så kan det vara en temporär stomi som vi sen opererar bort i ett senare skede. Men alla de här patienterna får en stomi av ett väldigt enkelt skäl, och det är det att vi har inga markörer för, inga labbprover som kan, om vi misstänker en avstötning. Om man transplanterar en lever eller en njure, så kan man ju se på de leverproverna och på kreatininet, när det gäller serumkreatininet, kreatininnivån i blodet för de som har fått njure, att det här börjar hända någonting och så vidare. Men när det gäller tarmen så har vi ingen sån markör tyvärr. Så att det enda sättet för oss att liksom följa patienten och kunna se om det finns någon sorts avstötningsaktivitet i tarmen, det är att gå in via stomin med ett endoskop, så att vi kan titta på slemhinnan, och sen kan vi ta vävnadsprover på olika nivåer som sen granskas. De här vävnadsproverna granskas sen av en patolog som tittar på det i mikroskop, och så kan han avgöra om det finns inflammation eller om immunförsvaret har börjat angripa det transplanterade organet. Så därför får alla patienter. Och sen så är ju risken för en avstötning är nästan alltid som störst tidigt efter transplantationen. Men i takt med att tiden går och vi har gjort många biopsier och vi ser att det ser lugnt och fint och stabilt ut, så gör man en mindre operation. Inte hos alla, men hos dem som man kan göra det, så lägger vi ner den här stomin, så patienten kan sköta magen på normalt sätt. Du pratade lite grann inledningsvis att dödligheten för patienter som väntar på tarmar är väldigt hög. Mm. Vad skulle du säga, vad beror det på? Det beror på att det är, ofta har de gått länge med sin sjukdom. Ofta så är de, har de haft allvarliga infektionsepisoder. Det är inte bara ett organ som sviktar, det är inte bara en njure eller en lever som sviktar, utan det kan vara flera organ som sviktar samtidigt. En del är inte liksom patientens nutritionsstatus, det vill säga hur välnärda de är en väldigt, och hur mycket muskelmassa de har, är så här två väldigt viktiga riskfaktorer för all sorts transplantation. Men i synnerhet för de här patienterna som ofta har en kronisk undernäring och kanske har en lite muskelmassa som ofta hänger ihop med näringstillståndet. Så att då ökar ju riskerna ganska avsevärt. När vi började prata så berättade du om ert samarbete med Norge. Och ni har ju det här nordiska samarbetet kring tarm- och flerorganstransplantationer som ni inledde 2000. Vilka är det som ingår i det samarbetet?
Ja, alltså, jag skulle vilja säga så här. Samarbetet kom egentligen 2000 startade vi ju ett lite mer formaliserat program här på Sahlgrenska. Sen 2005 tror jag det var 2005 som vi hade en överenskommelse med våra norska kollegor om att vi skulle göra de här transplantationerna. Så att samarbetet är egentligen ett informellt samarbete. Det är formaliserat när det gäller organutbyte. Men det är liksom work in progress. Det förändras ju och vi har successivt lyckats öka prioriteten för de här patienterna. Därför att de hör till de patienter som har sämst prognos om de inte blir transplanterade. Och därmed så, om man följer den principen att organen ska gå till de sjukaste patienterna, så blir det naturligt för att en viss grupp av de patienter som väntar på tarm eller på visceral transplantation ska ha en högre prioritet. Just därför att det är så ont om organ för dem. Och dessutom så är det väldigt få sådana patienter som transplanteras. Så att, men det där är ju något som sakta men säkert har börjat falla på plats. Och det finns fortfarande lite mer vi kan göra för att de här patienterna ska få en bättre prioritet. Eller en högre prioritet. Är det här samarbetet helt unikt för just den här typen av transplantationer? Nej. Oh, nej. Vi har ju en liknande problematik och liknande resonemang kring de barn som väntar på levertransplantation till exempel. Ger de här barnen en större prioritet. Och man har jobbat väldigt hårt med att man ska dela på levrar så att man får de här barnen transplanterade så tidigt som möjligt. Så att inte något barn ska behöva dö på väntelistan. Och nu har inte jag någon exakt statistik på det, men det har varit väldigt lyckosamt. Om vi skulle titta lite grann mot framtiden, vad tror du att vi kommer kunna se just när det gäller till exempelvis viscerala transplantationer, tarmar och flera organ? Om man tänker på tekniker, mediciner och liknande. Ja, min förhoppning är ju att vi ska göra mindre av de här transplantationerna. Därför att det är ju det som är syftet med hela det här multidisciplinära tarmsviktsteamet. Och det är ju att tidigt identifiera patienter som löper stor risk att utveckla allvarliga komplikationer. Så får man sätta in åtgärder, läkemedel, skräddarsy deras näringsdropp och så vidare för att just förhindra de här komplikationerna som leder till en transplantation. Det är ju jätteviktigt. Så att det hoppas jag att det kommer att bidra till att vi transplanterar färre patienter med tarmsvikt. Men det finns samtidigt som vi kanske jobbar med det så börjar det finnas andra grupper som vi inte transplanterade tidigare som kommer till oss nu. Och det är två grupper som vi ser blir vanligare. Och den ena gruppen är patienter som har råkat ut för väldigt allvarliga komplikationer, alltså kirurgiska komplikationer efter annan sorts kirurgi. Där mag-tarmkanalen är så svårt skadad att det går inte att reparera på ett bra sätt. Och det är en grupp patienter som man skulle kunna, som vi har transplanterat faktiskt, några stycken. Sen är en annan grupp är patienter som har väldigt allvarliga kärlkomplikationer i buken. Där de får tromboser, alltså proppar i portvenen och där man kan göra mycket. Men man kommer till en gräns där det inte går längre, utan då är enda möjligheten att rädda de här patienterna är att göra en flerorganstransplantation, en multivisceral transplantation. Så att samtidigt som vi jobbar ner en patientgrupp så började, och jag vet inte, det är ingen som kan svara på det egentligen, hur totalt sett, om det kommer öka eller minska, men utifrån vad vi har sett de här senaste 3 åren så har efterfrågan ökat väldigt mycket. Och det kanske är så att det finns ett mörkertal där som vi kanske transplanterar och sen kanske vi hamnar på en
nivå. Men Sverige är ju ett litet land och det är ju Norge också. Så jag tror att vi kanske ligger kvar på, vi kanske gör en 3, möjligen 4 sådana här transplantationer per år. Men det är bara en gissning från min sida. Man vill minska eller ha färre patienter som behöver genomgå den här typen av transplantation. Men samtidigt är det fantastiskt att det är fler patienter som tack vare den här transplantationen kan få ökad livskvalitet och få ett fantastiskt liv. Ja, jag håller med dig faktiskt. För den erfarenheten vi får av de här transplantationerna, den är väldigt viktig. Inte bara för den här patientgruppen, men rent generellt andra patientgrupper, de levertransplanterade till exempel. Det finns ju sådana som egentligen bara behöver en lever, men på grund av tekniska förutsättningar så kanske man inte kan transplantera bara en lever. Men då har vi ju möjligheten, då har vi kunskapen och tekniken att göra en sån här, alltså istället för att säga nej till en patient, det finns ingenting vi kan göra för dig, så har vi ändå den här möjligheten. Och sen är det ju, vi har ju lärt oss väldigt mycket under de här 20 åren, inte bara till kirurgtekniskt, men på många andra saker som vi har kunnat, som vi har sett, som vi har erfarenhet av och som vi har, det spiller över till all annan verksamhet också. Så det är viktigt. Vi har investerat väldigt mycket tid och jobb på det här. Och det tycker jag vi har gjort på ett bra sätt. Ja, men fantastiskt att höra. Vad skulle du säga om du tittat från ditt och dina kollegers arbete för transplantationsverksamheten? Vad skulle du säga de viktigaste förutsättningarna ni behöver ha för att kunna bedriva en fungerande verksamhet? Det är en jättebra fråga och den är väldigt viktig. Det har att göra med kompetensförsörjning, det vill säga att man har en åldersstruktur bland de som jobbar med det här som tillåter alltså att den här kunskapen lever vidare, erfarenheten lever vidare. Det har aldrig varit en eller ett par individer som har gjort allting. Det skulle inte bli bra då, utan anledningen att det är bra, det är därför att vi har ett extremt bra team både på medicinsidan, gastroenterologer, sådana som kan nutrition. Vi har väldigt duktiga kirurger som är otroligt motiverade och gör ett fantastiskt jobb. Och allt det här, och sen hela det arbetet som läggs alltså kring alltså den nära patientvården, alltså kontakt med patienten, koordinatorer som alltid finns tillgängliga dygnet runt, året runt för patienter som ringer och oroliga eller som de är transplanterade eller står på väntelistan. Och sen en annan väldigt viktig aspekt, det är, och det tror jag nästan är en av de viktigaste, det handlar om uppföljningen efter transplantation. Det är inte så att vi släpper patienterna, utan vi följer dem själva. Och samma team som har varit med från allra första början, så du har en obruten vårdkedja. Det är som en stafett, skulle jag vilja säga. Och det tror jag är väldigt bra kvalitet på vård. Och där har vi liksom vissa nyckelpersoner, till exempel våra patientkoordinatorer som spelar en otroligt viktig roll där. Det är ju de som pratar väldigt mycket med patienterna och snappar upp när det är ett problem och snabbt kopplar in oss så att vi kan ja, vidta de åtgärder som behövs. Så att den infrastrukturen, den behöver man. Det går inte liksom och rationalisera bort det ena eller det andra, därför det är en väldigt känslig kedja, utan du måste ha allting, det är allt eller inget. Och jag anser att har man inte det, då ska man inte hålla på med det här, faktiskt, utan det är så pass mycket som ska stämma ifrån kirurgin till immunologin, nutrition, allt det här som vi har pratat om. Så att du måste ha allting för att det ska bli bra, och det har vi. Det tycker jag låter jättebra. Mm. Gustav, innan vi avslutar, känner du att det är någonting som jag har missat fråga dig om eller någonting du skulle vilja tillägga?
Nej, egentligen inte. Jag tyckte den där frågan var väldigt bra faktiskt. Jag läste dem innan en del, och jag tycker det är jag tycker att det är väldigt bra fråga. Jag har egentligen ingenting mer att tillägga. Jag tycker det är väldigt, en sak vill jag säga, jag tycker det är väldigt roligt att vi får att den här verksamheten belyses lite grann. För den, man tittar väldigt ofta på antalet transplantationer. De har till och med, ibland kallar man vår verksamhet för lågvolymsverksamhet. Och det är folk som har ett rent administrativt tänkande. De ser inte riktigt komplexiteten och de utmaningar som vi har med de här patienterna. Så ett sånt här samtal är väldigt bra reklam för det vi gör. Och framförallt om det här kan på något sätt leda till att öka donationsfrekvensen och sånt där, så är ju det ett stort plus. Ja, Gustav, stort, stort tack för att du ställde upp och tog dig tid att prata med oss om den här viktiga frågan. Tack så mycket.